Jo, bakom mig så har vi en ledningssträcka där vi har identifierat att här finns någonting i ledningen som förorenar vattnet med bakterier. Och därför har vi nu tagit hit en firma som håller på att luftvattenblåsa den här ledningssträckan för att rengöra den. Vi hoppas ju att när den här luftvattenblåsningen är klar att vi kommer att ha rent vatten som strömmar ut den här ledningssträckan. Tidigare så har vi haft kärnligt vatten som har kommit in i ena ändan medan det har kommit ut okärnligt i andra. Och det visar ju väldigt tydligt att här finns någonting i den här ledningen som inte skulle vara där. Och detta någonting släpper bakterier. Och vi hoppas ju då kunna spola bort det här och bli av med det så att vi får ett rent vattenflöde genom ledningen.